Rix FM. 6:08, det här är Riksmorgonzoo. Roger bjuder mig på sprit. Gert Fylking är en idiot. Är han släkt med Björn Borg? Det här är Roger, Titti och Fylking, Sverige. För nu 6 år sedan så blev jag tillfrågad om jag ville komma och prya på radion. När jag hade pluggat klart och flyttade hem till Gävle igen så fanns det inga jobb på lokaltidningen där jag hade tänkt börja. Så då pryade jag en vecka eller vadå. Och så sa de, du kan väl stanna. Så gjorde jag det. Och då hade den kommersiella radion kommit till Sverige. Så då tjatade jag mig till ett jobb där. Gjorde mig oumbärlig och blev kvar. Radio har ända från lågstadiet egentligen varit en passion för mig. Så att det, jag är ett riktigt freak. Lite störd. Tjena! Välkomna! Första koppen, kaffe. Livsviktig. Nu går jag in och kollar så att allt är okej inne i studion. Så att det inte är tyst på radion. Det första som händer på morgon. Då blir det ingen bra start. Men nu verkar det se helt okej ut. Jaha. Jaha. Hur många år radio det har blivit? Jag började 94 på Rix. Så att 12 år. Hur många sändningar blir det? 6 år, 365 dagar. Det är i alla fall 3 gånger 6. 4 timmar varje vardag. Gånger 5. 6, 12, 18, 24, 2400. Gånger 6. 24 gånger 3, 24. Åh gud vad svårt. Ja, det är ju så man gör, för vi sänder ju inte hela dygnet. Ni ser ju hur det är. Det måste ju vara ett par tusen timmar. 12 000 timmar någonting. Kan det stämma? Ja. Man undrar ju hur länge detta framgångståg ska hålla sig på rälsen. 6:55, det här är Riksmorgonzoo. Det är vi som underhåller Sverige. Det är en härlig måndagmorgon, trevligt att vara igång igen efter helgen. Ja. Vad var det där? Vadå? Ljuger du eller? Nej. Nej, bra. Är det du, var entusiasm, Roger. Ja. Prova det någon gång. Ja, jag trodde det var ironi nämligen. Nej. Nu kollar vi posten. Här har vi Stefan Svensson i Stenungsund. Jag hade hoppats på lite yoghurt här på morgonen. Men det fanns ju knappt någon jävla yoghurt. Ja, jag vet att det inte fanns någon yoghurt. Jag hade gjort havregrynsgröt. Nu håller de på att prata där borta. Jag vet inte vad de håller på att prata om. Gert, han kommer ju lite senare än oss andra. Han kommer vid 7. Så att han ligger nog hemma och sover fortfarande. Han brukar vara ute och rasta hundarna vid den här tiden. Säger han. Han kunde inte hantera morgnarna så bra. Alltså ska jag veta allvar så tror jag faktiskt att det var så. Han mådde väldigt dåligt av att gå upp tidigt och det är ju inte alls ovanligt. Jag har ju hellre en pigg och utvilad farbror som kommer in klockan 7 än en trött och vresig gubbe klockan 6. Ja, det var Fylking, Sverige. Nu är det viktigt också att man tar sina piller, magnesium, fiskolja, supersink, folsyra, det är B6 och B12. Vad är det här då? Q10. Det enda det egentligen har resulterat i förändringsmässigt är att jag har blivit jävligt hård i magen. Och det känns värdelöst. Och sen när han promenerar till jobbet så brukar det hända en massa spännande saker jämt. Så att, och vi vet inte riktigt om han bara hittar på dem eller om de faktiskt händer. Men det verkar vara en väldigt spännande väg han jämt tar till jobbet. Han är här nu, vår man i verkligheten, Gert Fylking. Tack ska ni ha, god morgon. Det var med nöd och näppe jag hann hit idag. Vadå? Vad säger du? Promenerade du till jobbet? Ja. Ja, och vet ni vad som händer? Nej. Jag kommer och går på Sankt Paulsgatan. Helt plötsligt, jag träffar en dam. Jaha. Det sprang en råtta in under här. Precis framför fötterna på oss. Ja. Så springer det en råtta. Ja. Och jag lovar, alltså du vet, en stor. Nej.
Jo, stadsrotta, stor som en tax. Såg du? Den var ju stor som en tax. Och hon svimmar. Nej. Nu hittar du på. Nej. Nu sitter du här och ljuger. Nej, det är, alltså hon blev så jävla rädd. Så svimmade hon? Ja, alltså. Så blev hon. Så jag var tvungen att ta hand om henne lite. Jaha. Hörrni, jag var inne och köpte bullar. Vill han inte prata mer om det nu? Nu byter vi ämne. Nej, men det var bara en sån lite. Jag tycker lite läskigt. Ja, det är väldigt läskigt. Men det, med... Jaha, ja. Gerts sämsta sida är nog att han är så frånvarande fast han är fysiskt närvarande. Man kan prata en lång stund med Gert. Och sen inser man att det här överhuvudtaget inte gått fram. Han har inte en aning. Den genomgång just har haft, den har gått honom obemärkt förbi. Han har liksom en egen liten bubbla han går runt i som en teletubby. Och han är, ibland är han även fysiskt frånvarande när han borde vara fysiskt närvarande. Och så sitter man här i sändning. Och då har Gert nyss gått ut för att ta en cigg. Och det är ju inte okej. Okay. Han ska vara här när mickarna är på. Så att han är ju lite grann som, man sitter barnvakt varenda morgon. Så det är ju en märklig upplevelse att sitta barnvakt åt en 61-åring. Nu tycker jag ju att människor inte ska lägga sig i mina kisspauser. Framförallt inte Roger och Titti. Jag är en gammal man och jag kanske behöver gå på toaletten oftare än de behöver göra. Och det där kommer de upptäcka när de blir lite äldre. Och jag vägrar att i dagsläget som det nu är i alla fall, när jag fortfarande kan uppsöka toaletten och jag faktiskt känner att det finns ett behov, vägrar att ha blöjor. Här kommer han. Hej Gert! Välkommen! Tack! Du, vi är klar här så att vi spelar en låt. Är det okej med dig? Gå ett varv till du. Mm, ta en cig till. För 17. Var det vår vd du var ute och rökte med? Ja. Ja. Mm, ja. Vi får nog ta ett snack med honom också. Tror det. Ja. Här är Melody Club på Rix FM. Vi ligger i sändning till 10 här Gert, men vet inte, det kanske inte gäller dig. Jag menar, vdn vet väl att det är en radiostation va? Eller ska någon ta det? Han är ju amerikan. Här är Rix Morgonzoo! Titti hävdar ju att hon blir provocerad av oss lite då och då. Men jag förstår inte riktigt det där. Hon sitter ju där inne, hon får väl käfta tillbaka. Det är ju främst Gert som ibland kan till exempel säga att Titti är tjock. Men då har jag sagt till Titti, gnabba tillbaka. Fram med den stora släggan du också. Så nu har hon börjat säga till Gert. När Gert säger, du är tjock, då ska Titti säga, men du är bara gammal. Och det gillar inte Gert eftersom han har lite åldersnoja. Sådär. Har han sagt att jag blir sur? Och det gillar inte hon. Alltså när Gert säger att hon är tjock. Men sur blir jag faktiskt inte när man säger tjock. Och att jag kallar Gert för gammal, det är ju för att han är gammal.